I den här videon ska jag visa dig hur det går till att anmäla deltagare till Skånes Fotbollförbunds STU-läger för 13 och 14-åringar. Du börjar och klicka på förening och sen går du till fliken utbildningar och ställ in kategorin så att det står som i mitt exempel här, alla och period endast kommande och så visa. Nu är detta en testmiljö så här finns bara två tillfällen. I verkligheten så är det betydligt fler. Och då ska du anmäla dina spelare till den zon du tillhör. Och är man det minsta osäker så när man klickar på ett tillfälle så får man nämligen veta vilka föreningar som eh, ingår i detta som du ser här i den här listan. Så är din förening med här så är det här du ska anmäla dig. Därefter så klickar du på deltagare, hämta ny deltagare och man väljer också då den här röda texten här uppe. Man fyller inte i detta här till att börja med utan man klickar på Sök ut person att lägga till i anmälan och man slår in personnumret på den spelaren som ska vara med. Och i det här testexemplet så är det då en fiktiv person. Testprovson. Man klickar på. Förnamnet. Då hamnar informationen från Fogis in i det här anmälningsformuläret. Sen får man välja föreningen. Och då är det Dalas IF som är testföreningen. Här fyller man också i kostavvikelser om man har sådana. Och så positionen. Då skriver man back. Och sen fyller man i kontaktpersonens namn. Och telefonnummer. Och så fyller man i. Vi är medvetna om att stu lägger avgiften debiteras föreningens konto. Och sen att man godkänner och registrerar uppgifterna i fogis. Och så klickar man på anmäl. Så kan det ta en stund och då får du upp ett meddelande här. Hej test, vi har registrerat din anmälan till utbildningen STU13 år. Så har du frågor, att kontakta utbildningsansvarige. Då är man färdig och man kan kontrollera att det har blivit rätt genom att gå in på utbildningar. Klicka på det tillfället och deltagare så ser man här att jag har då anmält testprov till den här STU-utbildningen, stu läget och Du kommer också som kontaktperson att få ett mail om att den här personen är anmäld. Och detta är ju en förutsättning för att detta ska fungera är ju att spelaren finns registrerad i Fogis, vilket man ska vara från nio års ålder. Skulle det vara så att den inte är det, spelaren, så kontakta din administratör för att få hjälp för att registrera spelaren.